De levde sida vid sida med skräcködlorna redan för 80 miljoner år sedan. Julius Caesar invaderade Britannien i jakten på dem. I alla tider har de gett oss människor ett febrigt begär. Möt flodpärlmusslan. Den ser kanske inte mycket ut för världen. Men där den finns det liv. Och inuti kan det finnas en skatt. Här ser man ju pärlorna väldigt tydligt. Det svenska statliga museet Livrustkammaren i Stockholm. Här visas saker som tillhört bland andra Erik den 14. Han som dog av en förgiftad ärtsoppa. Och känd för sina extravaganta kläder. Det här är Eriks mantel, Sveriges äldsta bevarade kungliga plagg från en kröning. Intendenten Sofia Nestor berättar mer. Det handlade om rent bokstavligen att ikläda sig sammet och guld och pärlor för att iscensätta den här furstemakten. Den är också, kan vi säga, något av det mest exklusiva som samtiden kunde uppbringa. Och den är sydd av mörkviolett silkessammet och dekorerad med vad som ursprungligen var 455 kronor. Och varje krona den var från början prydd med 10 små pärlor. Och räknar man ihop det här så landar vi alltså på ungefär 4500 pärlor på den här manteln. Det gick alltså åt många pärlor. Redan Erik den 14:s pappa Gustav Vasa förbjöd pärlfiskare att sälja till andra än kungens fogdar. Vid deras hals till görandes. Då kunde man alltså bli halshuggen. Karl den 9:e, några kungar senare, bestämde att alla bönder i Norrland varje år skulle lämna 100 oöppnade musslor till kronan. Och Karl den 11:e var tydlig med att alla pärlor i riket tillhörde honom. Här är hans sadel till exempel. Pärlorna kom från våra åar och älvar och fisket var omfattande långt in på 1900-talet. Med vattenkikare och musseltänger finkammades vattnen och för att hitta en fin pärla var man tvungen att öppna 1000 musslor som slängdes bort. Idag är flodpärlmusslan sällsynt och fredad. Musslorna har stora krav på sin miljö. Det måste till exempel finnas laxfiskar i samma vatten för att de ska kunna fortplanta sig. Och när en honmussla släpper sina larver kan de bara växa till sig på öringars och laxars gälar innan de blir små musslor och släpper taget. Bara 1 av 100 miljoner larver lyckas bli en mussla. Och det är bara unga fiskar som duger. För har de en gång burit mussellarver blir de immuna. Så även laxfiskarna måste reproducera sig. Bakom sig lämnar man en ny fin anläggning. Fallhöjden i stationen blir 12,5 meter och aggregaten 2 till antalet med en sammanlagd effekt av 63 000 kilowatt. 48 miljoner kronor har gått åt för att fullborda anläggningen. Det var inte fisket som till slut knäckte musslorna, utan de dammar och kraftverk som numera blockerar laxarnas och öringarnas lekvandring och fortplantning i tusentals vatten. Långa sträckor åar och bäckar har också rensats under 1900-talet för att flotta timmer. Det har ödelagt många bottnar och därmed öringens lek. Men cirkeln har slutits. Nu ger istället staten bidrag för att rädda musslornas miljöer. En sån plats finns här i Natura 2000-området Reggån i Jämtland. Även här har det flottats, men istället för att rensa botten på den grunda ån har man jobbat med timmerrännor som fortfarande syns här och där. På den ljusa grusbotten står flodpärlmusslorna tätt och om man letar finns det också små musslor. De förökar sig alltså
för här finns även öring. Elin Götzman jobbar på Länsstyrelsen som i samarbete med skogsägare har restaurerat vattendrag i Jämtland och sen flyttat musslor till sådana platser där öringen är igång och leker igen. Här finns det både storblock och grus, allt däremellan. Ja, men det ska ju finnas en blandning av material, det ska finnas en dynamik, det ska inte vara så ensartat. Inte för hård fors som det ofta blir i rätade och rensade vattendrag. Det finns inga möjligheter i kanterna kanske att gömma sig eller ha en lugnare miljö för öringen. Fast musslorna verkar inte ha det så lätt nu heller. Det man helst vill undvika är ju att få en slamtransport som täcker musslorna. Så till exempel en skogsavverkning som medför en slamtransport ner i ån. Som lägger sig över musslorna och kväver dem i princip. Skogsbruket har i flera år jobbat hårt för att bli bättre på vattenvård. Men ibland går det ändå fel. Det finns nog en del att lära. Hålla sig borta från mindre bäckar framför allt. Eller inte borta ifrån men inte köra ner i dem. Mm. Och det gäller även dikerna. För det vattnet rinner ju också ut någonstans till slut. Ja men precis, och de behöver man inte heller köra över med skogsmaskiner. Men i takt med att kunskapen sprids så verkar fler och fler förstå genom projekt som till exempel Life Triple Lake och Grip on Life. Nyckeln är att involvera markägare. Det med att ramla i, det tar jag någon annan gång. Här balanserar Skogsstyrelsens Patrik Karlsson över Håltjärnsbäcken som rinner ner i västmanländska Hedströmmen. Här är musslorna gamla och få. De föryngrar sig dåligt för det är ont om öringar. Men nu rivs dammar för att öringarna ska kunna vandra till nya lekplatser. Och samtidigt restaurerar man lekbottnarna med grus. I Håltjärnsbäcken anlägger Patrik en demoslinga för skogsägare. Han vill visa hur bäckarna borde se ut för att passa öringar och musslor. Och för att de ska trivas så behövs ju en variation i vattendraget. Att det är slingrigt och att det finns vissa områden där det är lite lugnare vatten och andra områden där det forsar lite mer. Vattenkvaliteten måste också förbättras. Här har man pluggat igen ett gammalt skogsdike som rinner ut i en mosse. Man gräver ett hål, man sätter dit geotextilduk och lägger på virke. Den geotextilduken viker in och sen så lägger på med torv igen då. Vattnet svämmar över mossen som fungerar som ett stort filter. Slammet från diket skiljs av i torven och det renade vattnet fortsätter sin väg ner till Hedströmmen. Som ni kan se så funkar det. Musslorna har det kämpigt med sin fortplantning. Men borde man inte kunna hjälpa dem på traven? I Skinnskatteberg ligger Skogsmästarskolan. Till ett konstbefruktningslaboratorium letar forskaren Johan Törnblom efter gravida musslor. Han vadar även runt och elfiskar unga öringar som ska infekteras med musslornas larver. För i akvariet kommer de inte undan de miljontals larver som musslorna sprutar ut. Då är ju tanken här att de ska finnas här eller sitta här i den här testbädden. Så ska vi se här hur de utvecklar då, sin gravida fas förhoppningsvis. Men varför är det så dyster, Johan? Vi hittar ju inga gravida musslor. Experterna då säger att det är lätt. Det brukar alltid vara en viss andel honmusslor som är gravida när man letar och sådär. Så att det ska inte vara några problem. Men vi har ju försökt i alla fall i 2 år nu. Hur ska det gå för flodpärlmusslan? Kommer Patrik få några besökare på sin demoslinga? Följ arbetet på griponlife.se. Det blir en spännande resa. Och Johans akvarium kan du besöka redan nu. Då kan vi liksom berätta om verksamheten, vi kan berätta om hur vi vid Skogsmästarskolan lär ut det här med avrinningsområdesanpassat skogsbruk till exempel. Skog och vatten, att det liksom, det hör ihop och att vi tror helt enkelt att vi kan
berika, att det är nyttigt för samhället att få mer vattenkunskap. Filmen producerades med bidrag från Europeiska unionens LIFE-program.